har en kompis som hjälper mig att jula. Jag brukar bada och hon står bredvid. Ibland går han roligt och då brukar han gå som en robot. Så här. Vi brukar busa tillsammans. Ibland skvätter jag vatten på henne. Hon är som en glassbil som kommer på fredagar. Hon brukar säga väldigt ofta att hon älskar mig. Jag brukar längta efter henne. Det var farfar som hjälpte mig att jula. När mormor får vatten på sig så låter hon... När jag sitter med morfar och ritar då så är det liksom... Det är så mysigt och det är liksom perfekt. Hon är min farmor. Mormor. Min morfar. Min bästa kompis.